denna punkt nummer 4, kvinnojour, den är också viktig. Men jag har en tanke, och den är ungefär så här. Jag ska fatta mig under 2 minuter. Visst är det tråkigt när kvinnor blir misshandlade. Men min tanke är, och jag vill att ni ska tänka så också ibland. Vad har kvinnan gjort för att en man ska slå en kvinna? Det är en viktig tanke. Och varför finns det inte mansjourer? Tack för ordet.